Guten Morgen, wie geht's? No! Han har varit kung sedan 81! Är han bäst? Ja, det är han. Måste ha en bra plats? Jag ska försöka ta så långt fram som möjligt, hade jag tänkt. Han måste lämna biljetten, det är han inte så van. Är han värd att springas för? Ja, det tycker jag. Så många fans kan väl inte ha fel? Jag borde ha förstått då när du tittade bort att allting har ett slut, att allt det vackra är kort. Nu sitter jag och fryser på en regnig perrong. Och här första 30 sekunderna på scen är ju de allra bästa, för då, allting är nytt, det är nytt för publiken, det är nytt för all, du känner det för liksom, det är tusen tankar på en gång. Men man är otroligt fokuserad hela tiden, så att man njuter egentligen inte riktigt utav det förrän det är faktiskt det över. Då man sätter sig efteråt då, och man tittar på hela det här bygget och alla människor som plockar ihop grejer och man ser bilköerna och allt sånt där, det är vad man har ställt till. Förstått då när du tittade på att allting har ett slut, att allt det vackra är kort. Nu sitter jag och fryser på en regnig perrong. Och här kommer alla känslorna på en och samma gång. Vi möttes mitt i vintern när mitt hjärta var tömt. Jag placerade dig i drömmen som jag borde ha glömt. Som en trasig ballong. Och här kommer alla känslorna på en och samma gång. Ja, här kommer. Jag sitter ensam kvar och hör varje tår vissla hallå ifrån ett ringlande spår. Var det du man kan undra när timmarna går? Borde se hur underbart jag mår. Jag ska försöka förtränga doften av ditt hår. Jag ska skrika så det hörs igenom all grå betong. För här kommer ja, här kommer alla känslorna på en och samma gång. Jag älskar att skriva på svenska. Jippie. Det är ju självklart, det tror jag alla icke-engelskspråkiga artister som jobbar på engelska saknar sitt modersmål hela tiden. Det gör man. Men det är lättare att uttrycka sig. Det finns en självklarhet i sitt modersmål. Så jag kände i studion när vi jobbade också att det här var någonting som inte jag gjort förut. Jag har inte jobbat på det här sättet sen. Egentligen den första Gyllene Tider-plattan 79 spelades den in. Jobbade vi så här. Vi bodde spartanskt och åkte tunnelbana till studion i Skämmarbrink ute i Stockholm. Det var lite samma sak här nu när jag jobbade nere i Skåne, bodde på bed and breakfast ställe i smällkalla vintern. Idag är det den 4 december 2002. Detta är utanför Kivik, utanför Vallarum och The Grey Aerosol Machine Studio. Här ska vi spela in en platta. Som ni ser är det högsommar och här sitter då Clarence, Kristoffer och jag. Det var vi tre, inga familjer. Ja. Vi hade som en isolerad liten ö där ute som var fantastiskt kreativ. Hej killar! Varje låt hände liksom i studion. Men därifrån till att du eller någon annan människa ska tycka det är spännande, det är en helt annan sak. För det hade jag ingen aning om faktiskt. Nu när allting har gått så bra så frågar jag alla det hela tiden. Hur har det gått till? Ja, men jag vet inte. Jag har ingen aning om hur det har gått till. Vi gjorde en platta som vi kände för.
spelade in på ett sätt som var självklart, blev självklart. Den som var närmast basen fick spela bas. Och vi testade en massa saker som vi gillade och andra saker som vi inte gillade. 16 timmars arbetsdagar i 5 veckor. Fantastiskt. Du får vara med. Det har varit mycket så lite lekstuga faktiskt. Men det blir ju så, tre snubbar sitter där och dricker mellanöl och spelar in en platta och saknar sin familj någonstans. Men å andra sidan så har man sin favoritgitarr i hörnet istället. Det blir så lite småkul. Att jag vill göra en platta på egna villkor. Jag vill inte göra en platta som utan något annat skäl än att jag verkligen vill göra det. Det här är väldigt mycket basic jag just nu i mitt liv. Jag har alltid haft förmånen att gömma mig lite bakom Marie Roxette och i Gyllene så är det liksom mer en kombo liksom. Så nu är man you're on your own baby liksom. Det är faktiskt spännande men det är inte så lätt. Men det är kul. Modigt vid 44 års ålder. Det här projektet är lite så, det är väldigt mycket jag så här. Det är till och med jag som gjort alla såna konstiga dukar och sånt som är på scenen. Så det blir ganska effektfullt. Det ser ut som en gigantisk kondomreklam från förr. Så såg det ut när man var liten. Det är ju uppenbarligen så att folk tycker att det här är vår Per och det är vår Pelle liksom. Så här ska det vara. Det här är lite som Gyllene Tid också, va? Det Roxette, framförallt i Sverige, så är ju Roxette det professionella superkommersiella hitfabriken som egentligen då inte är för oss, tycker svenska folket, utan den är för utlandet. Men när Marie eller jag gör någonting på svenska så är det liksom våran Majsan och våran Pelle. Så jag vet inte varför det har blivit så. Välkommen till sommarstaden Halmstad. Det är ganska mycket Halmstad i texterna på det sättet att jag är född här. Och det gör att när man född i en liten stad så präglar det ju ens personlighet, tror jag, och den man är. Och det är klart att det märks ju det jag skriver. Nästan allting som jag skriver på svenska blev påtagligt småstad, bara för att jag kommer från en småstad. Jag är en sån människotyp liksom. Och det märks ju förstås mycket mer på svenska än på engelska. Jag skriver ofta om små tankar, stora känslor för små tankar. Jag känner en otrolig gemenskap med Halmstad och folk är otroligt snälla och stolta, tror jag, idag över mig och vad jag står för. Här är min gamla skola, Kattegatt gymnasiet. Fast det var lite mindre på min tid. MP, jag träffade där inne faktiskt, som startade i Gyllene. När jag började
skriva så var det, kunde jag inte spela något instrument. Så jag började egentligen skriva texter eller dikter eller vad man ska kalla det för. Nu ska vi snart svänga, vi ska ta Lärkvägen. Som jag ser det mera tonsatte då i huvudet, fast jag kunde liksom inte spela dem. Höger. Jag kunde sjunga melodierna till dem då på något sätt. Så det var en sorts låtskriveri, fast jag kunde liksom inte spela dem helt enkelt. Gyllene Tider hade bland de första spelningarna någonsin var nere på en nattklubb som numera är nedbränd, som heter Joe Hill. Så det var först när man säger 76, så var det, då var jag 17 år, som jag köpte en gitarr, eller fick en gitarr av mina föräldrar. Som jag började liksom lära mig de här klassiska tre ackorden. Detta är ett fantastiskt område här. Jag tror faktiskt att Marie bodde här ett tag också i ett hus. Och på den vägen är det faktiskt, det är lite så. Jag är helt självlärd och det hörs, säger de flesta. Det sprack, de har stängt den. De ska bygga en staty där. Men det som har varit bra med det då, det är ju att i och med att jag inte kunde spela något instrument så blev det ju väldigt melodistark musik. För det var ju bara melodier som jag satt ju där och sjöng dem i huvudet liksom. Så det är ju den skolan jag kommer ifrån. Här kunde det ha varit. Jag är ett barn av min skivsamling. Och det så är det ju. Men jag är ju ett fan egentligen. Jag kan vara din vän när natten faller. Om du bara vill öppna din dörr och bara vågar släppa någon in. Om du bara vill. Ja, det är omöjligt för mig att tänka mig att inte skriva låtar eller att inte spela musik eller att inte lyssna på musik. Jag har aldrig sett det som ett jobb. Jag har sett det som det bästa jag vet. Liksom. Och det är ju en fantastisk möjlighet och en fantastisk grej att kunna leva på det. Och dessutom leva gott på det. Det är många som efter Roxette har sagt, varför drar du inte det tillbaka nu och köper ett hus i Provence? Liksom. Men det är inte det som har varit skälet till varför att vi har gått Roxette. Det har varit för att vi vill ut och slåss i branschen. Vi vill göra världens bästa poplåtar. Det låter helt orepat. Nej, inte det. Nej. Jag personligen säger bara för att han var ledig. Nej. Det är flowet man vill ha. Och jag tror att det är så. Jag tror inte att vi kan komma på någon förändring i detta nu. Det är möjligt att vi gör det när det finns publik. Ja. Det är en ganska romantisk tanke när man sitter på en buss, tittar ut tyst och reflekterar över sig själv och sitt liv. Jag har nog alltid varit en sån person, lite så betraktare. Så. När jag gick i skolan så åkte jag alltid långa bussresor till skolan och hem igen förstås. Det fanns mycket tid att reflektera över, det gjorde jag mycket då. Mycket av mina texter har kommit till på bussar eller i taxibilar eller i bilar överhuvudtaget. Jag åker ofta ut i mina egna bilar och ruvar på en idé. Eller. Många idéer har jag fått när man pratar med en taxichaufför som säger någonting kul eller som slänger ut sig någonting fantastiskt som man stoppar in i en text. På samma sätt som man läser en tidning, du plockar upp en rubrik eller du tittar på en film och du plockar upp någonting. I want that girl in a Cole Porter song. Gammal Jack Lemmon-film. Så det är lite som man jobbar. Jag tror att de flesta som skriver jobbar på det sättet. Man har antennerna ute hela tiden så plockar man åt sig det som är attraktivt för en själv. Min fru la en lapp på mitt piano. Det stod Hej din tok, jag älskar dig. Som blev Hello you fool, I love you till Joyride. Kommer du i år? En vintertid. Du
såg ett famlande, ramlande, ångande lock och botin. Sen kom förvandlingen, den stora ljusa sommaren. Tycker om när jag har dig vid min sida. Tycker om när du finns hos mig. Jag tror det aldrig kan bli bättre än så här. Om jag inte skriver låtar på ett tag så får jag någon sorts uppdämt behov i min kropp. Jag måste skriva låtar, jag måste skriva av mig på något sätt. Det har alltid varit så hela mitt liv. Jag har liksom aldrig haft några döda perioder där jag inte kunnat skriva. Det kan vara väldigt irriterad och hopplös att ha med att göra. Det är en oerhört konstig process. Då. Min fru, hon säger att jag föder då. Hon kallar det att jag går in och föder i rummet intill. Hon tycker att det är hemskt. Att känna Anton. Och han har gjort video för Roxette och han har varit här och fotograferat vår familj, eller min familj någon gång. Så han är en god vän. Anton, hela den fotosessionen var skön, han är så skön, för att det var precis så som inspelningen har varit. Att, han sa så här, ta inte med några kläder, ta inte med någon sminkös, ta inte med något. Vi gör allting på plats liksom. Han gjorde inget förarbete. Jag kom dit dagen innan och köpte lite kläder, vilket är lätt gjort i Rom i för sig. Men så vi ena dagen plottade vi in i stan. Sen en annan dag så hyrde vi en liten minibuss och åkte ut på landet utanför Rom. Plåtade där. Fantastiska bilder. Jag fick tillbaka 60 bilder som han hade valt. Och 55 av dem var omslagskvalitet. Vilken kille. Fast det var det som var lite komiskt att han var dyrare än hela inspelningen. Så är det. Virvar i huvudet. Det är en otrolig urladdning att göra en premiär. Så att det är en fantastisk fokusering på vad man ska göra. Och framförallt på sådana här grejer som man vet alltid går fel. Som till exempel att du tar fel munspel i fel tonart. Små grejer som kan göra stora effekter. Liksom. Så att det är en kakafoni av känslor. Det är hemskt samtidigt som att det är otroligt stimulerande. Och det är ju magiskt också.
det stora formatet passar min musik ganska bra, för det är väldigt mycket kommunikation. Folk sjunger med hela tiden och folk vill vara med i musiken på något sätt. Och det blev en sorts rörelse då när det är väldigt mycket folk. Jag trodde inte att Mazarin skulle komma dit faktiskt, att det blev en sorts arena-musik av det, men det har faktiskt visat sig att det funkar ganska bra. Jo, det känns som att man... Alltid när vi går av scenen så tänker man kan köra 10 låter till. Men man ska inte overdo it. Fan, 15 plus borde publiken ha. Det är fantastiskt varmt, känner ni det? Det måste vara 35 grader nere. Ja, det här är kul. Det är ju... alltid roligt att få bra respons såklart från media. Jag kan inte påstå att det var väntat precis. Men de har varit rätt snälla mot mig sista tiden, så att det var lite kul att det höll hela vägen. De flesta musikjournalister är ju väldigt kompetenta. Och det är ju ofta så, bara för att man kanske ibland får en smäll på näsan utav folk, så behöver inte det betyda att man inte kan ha någon respekt. Jag tycker ofta att de skriver sanningar och så jag läser det. Även om det gör ont ibland såklart. Men det gick ju bra den här gången. Hahaha. Åsa och jag har känt varandra sedan 81, blir väl, när vi träffades på en Gyllene Tider-konsert i Gävle. Jag tycker det känns då som att jag är kanske inte 12 år, men någonstans där, som på den tiden helt enkelt. Det känns som att vara tillbaka, man blir precis likadan som man var då, i princip. Det som är så speciellt med honom tycker jag, det är hans röst, för att han har någon speciell röst som jag alltid har gillat. Och sen skriver han speciella texter, sådana där som man blir så himla glad av, så här äkta sommar, det är sjukt bra. Just Per Gessle och Svensk sommar, det går väl ihop på något bra sätt på något vis. Magi. Det är liksom enkelt, fast ja, det går direkt in igen. Man kommer rätt ihåg hans låtar på en gång. Man hört den en gång så sitter det liksom. Att man har ju alltid haft en scen närvaro om man säger så. Och en väldigt närvaro till publiken som man har upplevt som publik. Så har jag alltid stått väldigt nära liksom. Även om scenen är långt bort och jättestort och så har det alltid varit väldigt nära. Ungefär som att det är till en själv man sjunger nästan. Vi passerar en norrport längre.
Om man är på turné så är man på turné tills turnén är slut, även om du har lediga dagar. Liksom. Jag var hemma i Halmstad igår och det var jättekonstigt att komma hem helt plötsligt och öppna posten och prata med mamma och kolla mejlen. Liksom. Det funkar, men jag funkar inte. Jag är helt där, asocial. Liksom. Jag är helt inne i konserterna, i turnén och förbättra det och göra annorlunda saker och ändra låtordningen kanske och testa idéer. Nästan borta vid kärleken, vid ett moln av hägg, hon sa här skiljs vår väg. Fingret toppar som rörde varann, var allt vi hann innan hon försvann på promenad genom stan. På promenad genom stan. Det blir en sorts tomhet och det är en oerhörd skillnad faktiskt. Så när man är ute en längre tid då lever du ju liksom, du är som en zigenarfamilj liksom, du flyttar på dig hela tiden. Och helt plötsligt kommer du hem och tidningen kommer på morgonen liksom, det är bara chock. Att allting är stillastående. Men det är just den där grejen att stå på scen och det är inte så mycket det, utan det är mest hela fokuseringen och hela kalaset liksom, hela resan som försvinner då i ens liv på något sätt. Men musiken finns ju kvar, jag menar, jag har ju min musik hemma. Så det är inte det man saknar, det är mest den här, allt annat på något sätt. Ha ha ha!